Hej allihopa! Jag är så himla himla taggad på att börja de här videosarna och mitt nya liv som minimalist. Alltså, det här ska bli så kul. Okej, så här, jag presenterar mig själv först för de som inte vet vem jag är. Och jag heter My och det här är min YouTube-kanal. Nej men gud vad töntigt. Nej, alltså det är min YouTube-kanal, men framförallt är mitt liv. Jag gör de här filmerna dels för mig själv, för att jag älskar att göra såna här filmer, liksom jag filmar typ det mesta i mitt liv. Och jag gör det för att jag vill också kunna så här, kolla tillbaka på typ alla mina grejer som jag kommer göra mig med och tänka, vad duktig jag var. Och sen så tycker jag själv om att kolla på såna här typer av videos på YouTube. Så att jag hoppas att någon annan också kommer tycka att det är kul. Men om inte så... ja, vad ska jag göra? Men jag heter i alla fall My och jag bor här i den här lägenheten tillsammans med min kille. Och vi lever här på 31 kvadratmeter, tror jag. Det är en 1,5. Ganska liten, men ändå ganska bra planerad. Jag tycker att det funkar bra för oss. Vi är för sig lite sugna på att flytta, men hur som helst. Och jag ska då anamma den minimalistiska livsstilen. Och innan jag berättar om vad minimalism är och varför jag vill anamma den och så, så vill jag bara berätta lite om så här hur de här filmerna kommer funka. I den här filmen kommer jag bara prata om minimalism och vad det är för mig och hur jag tror att jag kommer reagera, vad som kommer bli svårt och lätt och bla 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 bla, lite så. Sen så kommer det komma fler filmer på den här kanalen där jag kommer helt enkelt gå igenom massa olika steg i resan på att leva en minimalistisk livsstil. Och det kommer ju vara mest praktiska steg, alltså såhär rensningsvideos, städningsvideos, rensningsvideos, jag vet inte, på när jag går igenom de här olika stegen som, och de olika stegen är då typ badrum, kök, vardagsrum, sovrum, hall, källare, bla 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 bla. Och sen finns det massa steg under stegen. Så att i köket finns det liksom olika kategorier som är typ så här porslin och bestick, bla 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 bla. Ja, ni fattar. Så att jag kommer väl försöka göra kanske en video per steg, eller kanske ibland två videos per steg beroende på hur det blir. Men så det är tanken helt enkelt, att ni ska få följa med mig på min resa genom det här. Och jag är skittaggad om mina egna vägnar. Jag känner att det var väl fan på tiden att det här hände. Jag har nämligen varit ganska intresserad av minimalism kanske typ ett halvår, alltså så här, när jag verkligen har så här varit intresserad. Typ så här, följt ganska mycket på YouTube om minimalism. Jag har läst lite blogger, jag har typ lyssnat på någon podd och sådär. Tills jag liksom tog beslutet att jag själv skulle anamma det här då, för att det verkar så bra på alla sätt och vis, och jag tror att det passar mig väldigt mycket. Nu berättar jag bara lite kort vad minimalism är, och sen så tänkte jag berätta varför jag har valt den här vägen i mitt liv. Och minimalism är ju då inte det som folk kanske först tror när man liksom hör minimalism eller så här, så att man ska leva en typ helt extrem livsstil och rensa ut allt man äger och har och aldrig köpa någonting igen. Alltså så är det inte. Det är absolut en så här väldigt praktisk sak, eller vad man ska säga, att rensa och så vidare. Men det är också en väldigt emotionell liksom sak, eller inre grej, för välmåendet och tankesättet och vad man har för prioriteringar och synsätt och bla bla bla. Alltså allt sånt där, det går väldigt mycket hand i hand. Så att jag skulle väl säga att så här, det är 50-50 liksom, hur man faktiskt lever sitt liv och hur man tänker om sitt liv och världen. Och världen, jag ska rädda världen. Så att minimalism handlar mycket om att bara leva med de sakerna som man behöver. Och hjärnan, vi lever ju alla i så här ett hetsigt konsumtionssamhälle, och vissa blir mer påverkade än andra. Jag blir personligen väldigt påverkad, och vi tror att vi behöver så mycket grejer hela tiden, men det gör vi ju inte. Alltså, och jag tror att man märker det oftast ibland, kanske om man så här åker på en längre resa, eller typ är borta över sommaren, eller är på landet, eller är hemma hos någon annan. Alltså ni vet, någonting bara där man inte är, har alla sina grejer, och inser typ så här, ah, men gud, jag behöver faktiskt inte så mycket saker som jag har. Men sen hamnar man ju lätt i det där igen, att man liksom konsumerar och vill ha och bla bla bla. Men minimalism handlar mycket om att bara äga det man behöver, vara medveten i sin konsumtion. Alltså bara köpa saker som man faktiskt behöver, eller för att ersätta andra saker som kanske har gått sönder eller som man
har tagit slut, eller hur man nu vill se på det. Och dels för att finna ett så här inre lugn, kanske liksom rent för ögonen, för att det är så mycket grejer. Men också ett inre lugn för att så här, man vet vad man har, man är inte beroende på samma sätt av saker. Man kanske får ett annat tankesätt om konsumtion, och det i sin tur leder till att ja, men det blir billigare, det blir bättre för miljön, bla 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 bla. Massa sådana saker. Så det handlar väl mycket minimalism om. Att helt enkelt vara medveten om hur man väljer att konsumera. Och varför man konsumerar. Alltså obs, det finns ju väldigt mycket mer till minimalism. Jag orkar inte dra allting. Alltså är man jätteintresserad av minimalism, då tar man reda på det. Så är det bara. Jag bara berättar liksom i stora drag. Och sen tänkte jag berätta lite om varför jag vill bli minimalist. Eller så här, varför jag väljer att anamma det här i mitt liv. Och det är dels för att jag ofta får typ kickar av shopping. Jag har varit väldigt så här, inte, alltså shopaholic, ja men typ. Alltså så här, nu har jag för sig blivit bättre på de senaste åren för att jag aktivt har tänkt på det hela tiden. Men jag har alltid fått mycket kickar av att konsumera helt enkelt. Och sen så är jag en sån person som tänker väldigt mycket så här: bara jag har den där grejen så kommer jag bli så här. Eller bara jag har de där produkterna, då kommer jag känna mig på det här sättet. Eller ja men ni vet att jag tänker att saker ska definiera vem jag är. Och att bara jag har den där grejen så kommer det utstråla det här av mig. Eller jag kommer känna mig si, eller jag kommer göra det här och lalala. Men, och jag vill bort från den tankebanan. Alltså jag vill definiera mig själv och bla bla bla. Alltså jag vill inte behöva känna så här, bara jag hade den där tröjan eller den där klänningen så skulle jag vara den här typen av person. Och då skulle folk se mig på det här sättet och därför måste jag köpa den här. Alltså det är inte hälsosamt. Och framförallt inte för mig. För att alltså, så här, jag har ju köpt den där grejen som jag trodde skulle förändra mitt liv. Eller som skulle göra så att jag mådde sig eller så. Och det har ju aldrig funkat. För att jag har ju alltid bara, vill jag ha mer, vill jag ha mer, vill jag ha mer. Och sen är det liksom den enkla anledningen till att jag vill spara mer pengar. Och jag vill ha mer space i mitt hem. Och i mitt liv. Sen blir jag också väldigt så här, stressad när det är grejer runt omkring mig. Alltså så här. Det behöver inte vara så här, jag är inte någon pedant så, men jag blir väldigt stressad när det så här ligger lite grejer överallt och typ så här, det är olika färger i ögonen och ja men ni fattar, det blir bara så här. Jag tror att om jag har liksom ångest eller mår dåligt på något sätt, då fungerar det väldigt bra för mig att så här, göra det fint runt omkring mig för att lugna mig själv på insidan. Så att det är också en anledning. Och sen så vill jag känna att jag har grejer att ta på mig, och den här punkten tror jag många kommer känna igen sig i. För att man har ofta så här super mycket kläder i sin garderob. Man öppnar den och det är typ så att de nästan ramlar över den. Och man bara, typ. Men så känner man så här, jag har ingenting att ha på mig. Och det pratar så himla mycket om det här. Alltså så här, man har så mycket grejer men man känner att man har ingenting att ha på sig. Och så är det ju. Alltså ju mer grejer man har, desto mindre grejer har man att ta på sig. Alltså inte praktiskt då, för det har man ju mer grejer att ta på sig. Men känslan av att man inte vet vad man ska ha på sig är större när man har mer grejer. För att alternativen blir för många. Och man vet kanske inte vad man har som matchar till varandra. Man har liksom ingen outfit set. Alltså det blir bara too much information. Och jag skulle vilja kunna vara säkrare på typ så här, nu ska jag ha på mig det här. Eller ja, ni fattar. Jag vill inte ha den där känslan av att så här, gud, jag har så mycket grejer men jag har ingenting att ha på mig. Och i ärlighetens namn så har jag ju typ nästan samma kläder på mig ändå hela tiden. Alltså det finns ju så mycket grejer som jag tänker att den här är så fin, den här kommer jag använda sen. Men jag gör aldrig det. Jag har alltid mina skjortor och mina liksom tröjor eller vad fan det är. Alltså så här, jag har inte en extrem klädstil, varken i stilen eller i hur mycket jag använder mina kläder. Så att jag känner att jag vet vad jag har och att jag använder vad jag har. Sen så vill jag liksom helt enkelt lära känna mig själv, att jag vill utvecklas på ett personligt plan. Det är också en av anledningarna. Att jag vill fokusera mer på kvalitet än kvantitet. För att nu känns det som att jag har mer kvantitet än kvalitet. Och ju mindre jag konsumerar, desto mer pengar har jag ju över också till att kanske köra då på kvalitet än kvantitet. Så att, ja, det är kanske lite mer långsiktigt mål, men det är i alla fall ett mål. Och sen blir jag så himla äcklad av hela det här konsumtionssamhället. Alltså liksom konsumtionshetsen. Och jag är en väldigt, väldigt stor del av det här. Jag blir superpåverkad av den här hetsen till konsumtion. Och jag är jättetrött på det. För att så här,
jag är det enklaste offret. Lyssnar jag på en podd och någon säger så här: alltså pratar om någonting, en sak eller en produkt eller någonting som gör ens liv så himla härligt och enkelt, alltså så här, då lyssnar jag och bara, jaha, ja, men då ska jag också ha det. Alltså jag konsumerar för att få det där livet, och jag vill inte det. Alltså jag vill ha, visst jag vill ha det där livet som alla andra, men jag får ju aldrig det livet. Alltså jag kan köpa alla saker i världen, men jag kommer ändå känna så här, åh, jag vill ha en till grej för att göra det här. Så att helt enkelt, jag blir äcklad av konsumtionssamhället som jag är en jättestor del av, och jag vill försöka bara bryta mig loss lite. Kanske inte bryta mig loss, det kanske inte går så, men i alla fall vara medveten om det och inte må dåligt över det. Ja, men det är i alla fall mina mål som jag har skrivit ner för att göra det här, helt enkelt. Och sen har jag skrivit ner vad jag tror kommer bli svårast och vad jag tror kommer bli lättast. Och vad jag tror kommer bli svårast är att rensa bort mina jackor och mina väskor. För att jackor och väskor för mig är någonting som jag har väldigt mycket av. Och alltså väskor, jag vet inte hur mycket jag har egentligen, men jackor har jag så jävla många alltså. Och jag köper inte så här dyra jackor eller, och jag köper ganska mycket jackor på second hand tror jag. Men jag gör det ofta, och jag vet inte ens när jag gör det, för det känns som att jag går aldrig shoppar, men helt plötsligt så har jag ändå typ så här 40 jackor. Alltså, oh, jag vet inte, men jackor är liksom min grej. Så det kommer bli svårt att rensa bort, för att jag tror att jag kommer hitta en anledning till att ha kvar de flesta jackorna. Men ja, vi får se när rensningen av hallen kommer, helt enkelt. Men jackor tror jag kommer bli ganska svårt att göra sig av med, och väskor också. Sen tror jag att så här, sentimentala saker kommer bli ganska svårt för mig, för att jag är ganska nostalgisk och liksom sentimental som person. Så att jag sparar gärna saker för att det påminner mig om personer eller händelser eller perioder liksom i mitt liv. Sen vissa kläder och sådär, och sen vissa saker som jag, så här, jag kanske behöver, typ så här köksgrejer och sånt. För då tänker jag så här, men det är ju bara jag och min kille som bor i den här lägenheten, så att vi behöver inte så här många tallrikar till exempel. Men vi kanske vill ha middagsfest någon gång. Alltså, och där vet inte jag riktigt hur man ska tänka, för att absolut så har vi ju middagsfest. Det är inte så ofta som vi bjuder hem jättemycket folk, så att vi behöver så här, ta fram extra tallrikar typ. Men vi, det har ju hänt. Alltså det händer ju typ så här ett par gånger per år, när typ så här någon fyller år eller när man ska berätta att man är med barn. Oops, jag är inte med barn. Men jag vet inte riktigt hur man ska tänka där. Så att, men det kommer när vi ska rensa köket. Jag får fundera lite på det. Och så får jag prata med min kille vad han tänker. Okej, och vad kommer bli lättast att rensa bort? Produkter kommer bli ganska lätt att rensa bort, för jag är inte så produktgalen. Jag har ganska mycket produkter, tror jag, men jag använder inte så mycket av det, så att, och jag är inte så attached till det heller. Så att jag tror det kommer bli ganska lätt. Skor kommer inte heller bli svårt, för att jag använder typ bara de skor jag använder. Underkläder, handdukar, lakan och böcker kommer inte heller bli så svårt, tror jag. Böcker har jag typ inte så många. Jag har de böckerna som är i bokhyllan här bakom. Mer än det har jag inte. Jag har redan rensat ut ganska mycket. Men ja, det kommer bli lättast och det kommer bli svårast, tror jag. Vi får se när jag väl gör det. Det här var liksom min första introduktionsvideo, eller vad man ska säga. Jag hoppas att den inte blev för lång. Men i de nästa filmerna kommer jag ta med er på alla de här stegen som jag kommer göra att rensa ut mitt liv. Och jag vet inte riktigt vart jag kommer börja. Men jag har ju ganska många steg att gå igenom, och det kommer ta ett tag. Jag vet att det här inte är en så här förändring som händer på en natt. Det kommer ta säkert flera år. Alltså kanske inte flera år att så här rensa ut, men flera år att faktiskt så här leva min sanning. Det kommer absolut bli en utmaning. Jag tror att det kommer vara skitjobbigt. Jag tror att det kommer också vara svårt att typ så här rensa på ett effektivt sätt, för att vi bor så pass litet. Så det är inte så att vi har så här ett extra rum där vi bara kan ställa alla grejer som vi ska slänga eller göra oss av med. Så ja, vi får se hur det blir, helt enkelt. Det jag också tänkte säga är att ett mål är att inte slänga så mycket, utan jag vill gärna sälja eller skänka bort. Och jag tror att jag tror att jag kommer mest skänka bort saker, för jag har inte så mycket av liksom value att sälja. Men så jag tror att jag kommer skänka bort det mesta. Jag vill inte slänga om det inte är något som är liksom trasigt och inte går att använda. Men framförallt så vill jag skänka bort saker, och jag vill gärna göra det typ till er, om ni vill ha grejer. Annars så hittar jag någon annat sätt att skänka bort det på, alltså till liksom andra vänner eller typ second hand butiker eller någon organisation eller så. Så att jag kommer ju hitta ett annat sätt att göra mig av med saker på, om inte ni vill ha det. Men om ni skulle vilja ha mina grejer som jag kommer rensa ut härifrån,
så följ mig på Instagram. Där heter jag My Cecilia Olsson, alltså samma som jag heter här på YouTube. För där kommer jag nämligen lägga ut grejer som jag rensar ut och så skänka bort det. Och då är det typ så här först till kvarn, eller om det är någonting som jag kommer sälja. Så följ mig där helt enkelt om ni vill keep up med vad som händer i realtid. För de här videorna, jag vet inte riktigt hur de kommer komma ut eller när de kommer komma ut, men ja, vi får se. Men på Instagram kan ni i alla fall se vad som händer i realtid när jag rensar. Ja, det var väl typ det. Alltså nu blev den här videon typ ganska lång, men jag är skittaggad. Och jag signar ut nu, men vi ses i nästa film när jag kommer göra mitt första steg, min första rensning i något av mina hörn i hemmet här typ. Hoppas att ni gillar det. Hej då.